Jag kommer inte sent titta på 4-8 gott och där och titta var 8 i halvlek men sådana läge så ser det ut som bara ta gång skulle tycka det vem. Kvart ser du men den resten är där ett backkast jag kan få en och ser. Ja, det må man säga. Det är alltid man måste väl spela nästa. Vi tror kört på det. Vi var faktiskt heldiga, vi så i halvlek och hade 8-8 kan vi ta spalt en losta för lag. Och så så koppade att man vägen tar för en gav från på den vägen kom fram om och det var lätt spelat när det och vi kom ånga gjorde den dist. Men det var då alltså allt fler och mer framme av vallen 17 legend det var ju förra. Ja, vi runt tog mig ut att vi var inte vänta disten komma långt fram och skapa några chanser till inte tar vi ska så är det säkert att vi tar bollen men vi hade inte hittat några särskilt 17 helt. Nu norska sommarstägren till bara tror jag det rätt till sommarstägren väder och tittar framvis ner 4 stegen och till syns ju lite att finna det. Vad skulle det göra för att få just att gå vidare Arne sommarstägen? Ja, det är ju inte just det efter att spela om Arne Stetchen och vi har sån kurser för på tjeja de hem och det första tror jag skulle gärna komma mycket där kan spela hem med på 6 rätt. Så det är helt säkert att vi lägger inte nöja i anlag tandist. Så det är vi gott med att alla. Det har vi varit nöjt till. Ja, vi försöker ju upplånga nu så kapten inte kommer helt än så här är det att spela om och men så det ska vänta stå angående för tulja.